just nu. Jag sitter väl i mitt vardagsrum. Här har jag det årliga Christmas tree. För idag så är det nämligen julafton. Skitkul. Och just nu min familj på en promenad. Men jag är hemma och jag ska filma en video. Det vi filmar idag är i alla fall en haul. Med ett företag med The Wish. Jag är inte sponsor, ingenting. Jag hittar helt själv. Och jag hittade var så här. Jag är på Instagram. Och de har börjat ta så här sponsor lite inlägg typ. Nu på Instagram. Bland känslor om det är lite kluven. Det var ju bra eftersom att du hittade jag hemsidan, men det är dåligt för att det är skit upp med reklam på någonting som Instagram. Det kommer i alla fall på ett sponsrat inlägg på Instagram och bara köp eller ladda ner den här appen Wish $1 typ så här och var massa saker. Så kostar $1 på den deras liksom lilla bild. Jag laddade ner appen av misstag, men sjukt glad att jag gjorde det. Ja, så det var jag laddade ner den. Och det står ut så här och det är liksom en shopping hemsida fast på iPaden. Så kan man bläddra liksom så här. Ja, jag har också en högtalare i min dusch. Ja, men köp den för 51 spänn. Så trycker jag bara på köp, skriver in. Sjukt smidigt, så här. Köp, aha, jag vill ha en gul kanske. Fett fult. Ja. Och sen så läggs det i din kundkorg. En sak som är sjukt bra med det här är att det sparas i din kundkorg. Och din kundkorg, alltså den är alltid kvar i appen. Så jag har liksom hållit på samma på min kundkorg liksom hur länge som helst. Man behöver liksom, på hemsidan måste du köpa samma dag som du har inom kundkorgen för annars försvinner det ju. Men det här är ju verkligen så, det är asskönt. Så det är ändå visat att jag har beställt den här gången och så har jag även på att beställa massa mer saker. Men det ska jag ta sen. Wish då är en kinesisk app, hemsida. Gud, det låter jättesponsor men det är verkligen inte. Jag är bara en ny kund. Jag beställde den 15 november, lite julklappar. Två saker har inte kommit än, men vissa kom liksom den 25 november. Filma, kan du sluta? Kan du gå? Nej, kan du gå? Jag har på filmen, du får tillbaka sen. Det är så, gå. Så nu kan jag i alla fall visa vad jag har på hem. Det första var den som jag bytte min syra då, den 25 november. Alltså 10 dagar efter beställningen, jag vloggade till det men ni fick kamera. 10 dagar efter beställningen fick jag liksom hem ett paket från Kina, vilket är sjukt snabbt. Vad gör du? Kan du gå? Fan panik på det. Life med att filma i var som förstör jag med. I alla fall, då fick jag hem de här svingborsarna till henne. Och det är då 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och 2, 3, ja, 10 stycken. Asnice. Såhär, sjukt skön. Alltså såhär, det här är inte, man kostade 41 kronor, de här. Det här är liksom värt med, alltså. Det här bara, nej, jag är helt mållös. Det här är inte sjukt bra. Så kommer man bli jätteglad för att jag skulle slå in det såhär. Alltså jag har inte kunnat slå in vissa procentet, jag måste vänta på den här halen och allt har inte kommit än. Jag slår in det strax efter det här. Sen har jag beställt den här för 9 spänn, så man kan göra så här benrövningssak, 9 spänn, så här träningssak. Sen så har jag beställt ett halsband till min lilla syster, där det står så här big sister och little sister, så här ett halsband. Sån här BFF halsband, du vet, 9 spänn. The economical Michelle. Sen har jag beställt min farfar, eller mor, jag vet fan vilket, vem ska det här vara till, jag vet fan. Det är sån här i alla fall, och sen... Så stoppar man i det som en kork i vinflaskan istället för att ha... Vem dricker mest vin av dem två? Fan, farfar. Ja, jag vet fan. Sen så, det kostar i alla fall 9 spänn. 18 kronor kostar den. Sen så, för dollarn ligger ju 9 kronor just nu. Så därför blir det ju $1. Den kostar också $1, fattar du? Så köpte jag även den här läppprodukten. Kostar också 9 kronor. Askul. Den här är typ matt. Och det var inte riktigt min färg, jag är inte så bra på att lägga läppprodukter, men jag tycker att det var en fin färg och så här bra matthet om man ska säga. Sen så har jag beställt de här två. Den här till min farmor och den här till min syster, eller kanske tvärtom utifrån. Kostade 18 kronor styck och det är så när man sprider, du vet, ska man ha den, man pumpar in parfym så här tututu och sen tututu. Alltså hon, farfar får resa väldigt mycket så det kan vara bra för henne att ha sån där, och det är liksom en liten chic grej. Men också 9 kronor styck. Och sen... sista grejen jag har idag är en sån här, en beauty blender på en pinne. 9 spänn, alltså skitkul. Alltså när du beställer på en annan hemsida, då får du ju hem så här ett stort, en sån låda, massa saker i. Men från Wish, då får du hem liksom ett paket med den här, ett paket med den här, alltså fattar du? Och det är ju för att, alltså det är ju flera olika företag på hemsidan som har, så typ som Fyndiq, det är inte bara ett företag, det är massa små företag i. Eller massa små försäljare, lite som eBay typ. Vilket är både skönt och inte. Det här fick jag hämta på posten för den var så pass tung och jävlar så pass tung, men som andra kom direkt hem till mig, vilket var ju asskönt. I alla fall, jag är väldigt nöjd och som sagt inte sponsrad. Jag ska beställa ännu fler saker snart och det här kostade typ 200 spänn ungefär. Men jag ska beställa typ för 700, jag är astaggad så vi väntar på den halen. Och tills dess får ni ha det så bra, så hörs i min nästa video.